Men när han var ensam och när han kände, han var inte säker på Petrus. Han ville ha med sig gänget och då ställde han sig gärna nummer 1 i ledet och intog positionen. Men Jesus såg någonting hos Petrus som var guld värt. Och himlen idag tittar ner på dig och mig och vill slipa den diamanten som finns i dig. För det finns ingen annan som har den gåvan som du har. Och därför ska vi vara lika. Vi är inte skapade till kopior. Vi är original allihop. Du är ett värdefullt original. Men som sagt, Petrus han kunde bli väldigt velig i fel miljö. Han var alltid först att svara, först att handla på saker. Men det såg Jesus som en värdefull egenskap om man bara fick fylla till kanterna lite och göra lite annorlunda med hans personlighet. Så har du Jakob och Johannes, 2 andra lärjungar. De kallade till och med Jesus för hetspårarna, Boanerges. De var riktiga sådana här hetspårar. De hade, som vi säger idag, de hade väldigt kort stubin. Känner du någon som har kort stubin? Inte i Östervårda har de inte det, de har lång stubin i Östervårda. Ja, okay. Men jag känner några som har kort stubin. De brukar skämta och säga att jag har lite svårt, jag snackar lite innan hjärnan inkopplad, så de pratar lite före. Oj, nej, det skulle jag ju inte ha sagt. Och så vill de fånga den där grodan och stoppa undan den, men det var ju sagt redan. Så då får man gå förlåtelsens väg istället. Men de här Johannes och Jakob, de var hetspårar. Till och med att Jesus, de kallade dem för Oskars söner. De hade väldigt snabba klipp och ville göra väldigt mycket. Och på ett ställe i Bibeln så står det talas om att när det fanns trossyskon som inte trodde som dem, så sa de, Jesus, ska vi kalla ner eld över dem så de dör hela gänget? Tänk att på tal om att döma och inte döma. Är du med? Redan då var det fight mellan olika människogrupper, olika sätt att tycka, olika sätt att vara. Och det har det varit hela tiden. Och det är väl bra att det finns olika sätt att se på saker. För då kan man komma fram till en konsensus där man kommer överens. Och så drar man det bästa från båda sidor och sen kan man göra något riktigt bra. Det förstår jag att ni är duktiga på här i Östervåla. Förresten, jag är en väldigt vacker kyrka. Är ni medvetna om det? Riktigt vacker är den. Jag kommer ju från en stad som heter Oskarshamn där vi också har en gammal missionskyrka, men jag tror den här är, ja, den är väl ungefär den klassen. Vi har samma läktare runt och så här. Det var folk på den tiden som tyckte att så här ska det byggas. Bygger man en kyrka idag kan man bygga lite annorlunda. Därifrån jag kommer, där har vi ungefär plats för 15 bilar utanför. För när den byggdes för 100 år sedan, då var det cykel, eller häst, eller gå. Men idag krävs det större parkeringsutrymme. Men det är ju välsignade med, tycker jag här. Så man tänker lite olika utifrån vilka tider man lever i. Men Jakob och Johannes, som sagt, de var heta på gröten. Sen har vi Filippus och Andreas. Vi får se om du känner igen det i någon av berättelserna här. Filippus, han hade svårt att se djupet. Filippus var en sån som såg människorna som stod längst bort i kanten och lyssnade på Jesus. Han såg inte det andliga djupet. Men han hade en känsla för att se människan. Den yttre människan, och se den. Det var Filippus en av hans stora gåvor. Och det var det som bara var för ögonen, men det räknas ju det också. Och det, om du tittar på där det står talas om det här brödundret, när de skulle springa, de hade 2 fiskar och 5 bröd. Men då bad Jesus dem innan dess att de skulle gå och handla lite. Och han ville kolla portmonnän, han ville kolla hur mycket pengar de hade. Men det räckte ju inte, så därför gjorde Jesus ett brödunder. Det finns många ställen, alltså Filippus var en sån, han ville se före. Han ville kolla att det stämde. Har vi något på vårt visakort, kan vi gå och handla, eller hur går det? Eller ska vi gå till fiskaffären först? Och likadant med Andreas. Han kunde upptäcka den lilla tysta människan. Det var inte Petrus karaktär, men Andreas hade den karaktären. Han såg de som aldrig stod här framme. De som kanske aldrig sa något, de som aldrig satt i någon styrelse eller som
vad hade någon framskjuten funktion. Men de såg han, och det såg Jesus. Vi har min namn, Thomas. Han var en väldigt analytisk person. Han ville verkligen ha koll på läget. Han var lite depressiv också. Han blev deppig. Vid ett tillfälle där det inte blev som han kände och ville, så sa han till bröderna: låt oss gå och dö med Jesus istället. Han kände sig lite deppig vid ett flertal tillfällen. Men när han fick möta Jesus fullt ut efteråt, han blev ju faktiskt Indiens apostel. Så han hade ju en väldig potential i sig. Från att vilja gå och dö tillsammans med bröderna för att det inte blev som han ville just då, så blev han en stor apostel i Indien. Kan du tänka dig vilken skillnad? Sitta hemma på bänken och gnälla, än till att bli en apostel i Indien. När Gud fick göra någonting inne i Thomas, så blev det skillnad. Vet du vad? Gud vill göra någonting med dig och mig. Han vill föra oss ett steg närmare Jesus själv idag. Sverige är ju ett land som har levt utan krig i över 200 år. Vi har ju våran Volvo, våran villa och våran Volvo och våran välfärd. Men vill vi ha Jesus fullt ut? Vet du vad? Sverige behöver vända om. Jesus behöver komma på ropet igen. Människor idag längtar efter Jesus ute i de olika världarna. Ute både i vårdvärld och skolvärld, i den undre världen, i kriminalvården, överallt. För att inte tala om idrottsvärlden. Jag har själv jobbat 12-15 år i idrottsvärlden och ser vilka jättebehov det är. Människor ropar efter, vad är meningen med livet? Det är ju inte prylarna. Det är en resurs vi får. Men vad är meningen med livet? Äta, gå på toan och så lägga sig i en grav. Är det livet? Och så hoppas att man får leva länge. Vet du vad? Evigheten är oändlig. Sverige, Östervårdas människor, invånare längtar efter att få svar på sina frågor. Vem ska de fråga om inte Guds folk? Vi har ju svaret. Vi säger det. Vi har en väldigt hög bekännelse. Guds ord innehåller, har någon teolog räknat ut, ungefär 32 000 löften, står det i Bibeln. Det är 100 löften om dagen, vänner. Det är ganska skönt att luta sig mot en stabil kärna och veta att Jesus har gått före. Han har berett marken för att han älskar dig och mig. Han vill kalla lärjungar. Han vill att du och jag ska följa honom fullt ut. Inte bara när vi klämmer tån i dörrkarmen eller när vi kör in med bilen i ett räcke eller någonting, utan när vi har det bra så kan han få ut så mycket mer. Som sagt, Thomas, han var en väldigt analytisk person. Sen har vi de här pojkarna Simon och Andreas. Har du tänkt på vilka lärjungar Jesus hade? Det var inte bara fromma fiskare han fick tag i. Det var en massa olika människotyper. Ett snitt av dåtidens population av människor. Och Matteus, han var ju publikanen. Och Simon, han var ju seloten. Och de två, de var ju väldigt, väldigt skilda åt egentligen. För Matteus, han var ju tullman. Han hade säkert pension vid 60. Full ATP. Jag vet inte hur de hade systemet då. Kanske inte fullt så, men jag tror han hade ganska bra förmåner. Han hade bonus kanske på hur mycket tull han drev in och så fick han vid årslutet en gratifikation på det. Och varför inte? Vi är ju människor vi med. Det är många som får stora fallskärmar idag. Nu är de kanske lite mindre. Men det var likadant på den tiden. Man försökte för och emot. Men vet du vad? Jesus ville ha lärjungar. Överlåtna, äkta lärjungar.